Ja. Faktiskt. Faktiskt, ja. Faktum. Mm. Ja, det är de där orden, i språket. Ord och språk, tankar. Mm känslor eller kanske känslogrundande värderingar. Känslor. Mm. Det händer inget. Inte ett sket nog i någonstans. Jo, då serru. Ja, kära vänner, kära, kära vänner. Det är den artonde december 2023. Det är en ny vecka. Det är en ny vecka. Ja. Julen rullar in. Mm. Annars rullar de dit det lutar. Men det är ju samma sak. Tiden går ju. Tiden går ju och det är dags för ett. Måndags mus. Ja, det är det minsann. Ja... Hm. Julen. Högtid. Minnena. Minnena. Ja... Jag behöver nästan dyka ner i de gamla albumen. För att minnas allt som varit. Och det har varit en hel del. En hel jävla del alltså. Mm. Tänk vad konstigt. Ja. Det är. Hur tiden går. Mm. Man blir besviken av en del saker. Den besvikelsen kan om man har till någonting positivt. Mm. En förbättring. Mm. I mitt fall hos mig själv, hos andra, hos deras... Hos sig själv, <laughs> Inte krångla till det här. Mm. Ja, det är helt otroligt att få sitta här och göra det här tillsammans med er. Det måste jag säga. Och eh, Det går ju inte bara rätt så bra. Det går jättebra. Mm. Vi har ju pratat om de här övergripande internationella... Ja, övergripande kan man väl säga att det har varit i alla fall. Mm. Fast det borde kanske inte vara så riktigt. Nej, FN och EU Nato, Israel. Mm. Som den djupa statens lilla momentskapande filial i Mellanöstern, ja. Regionen. Mm. Det är mycket med det där. Det är mycket med det där med forskning som alltid har det allra, allra, allra största och varmaste tacket för att ni är de, de, de ni är och för att ni utgör den förändring som vi vill se i vår omvärld. Mm. Så är det ju. Mm. Det är fantastiskt. Tack naturligtvis också för gåvor på Swish och Patreon. För att ni fördjupar er på karlnorberg.se och för att ni Hagar på Telegram-tjänsten Ja, det är undligt Vilket klimat. Jag visste det där med klimatet var lite bluff. Så var det ju. Det var ju Svante Arrhenius, och rasbiologi. Gud fan vad alltså. ja, bilförsäljare nummer ett, liksom, som fick Nobels fredspris, där, Al Gore. Redan där måste ju egentligen folk ha förstått att det här kan jag väl ändå inte vara meningen. Sen förstärkt man med Obama dessutom. Ja, amerikanska politiker som sådana kan man säga, i förhållande till Nobels fredspris. Jag vet inte. Ah, ja, ja, ja. Ernald han sålde naturligtvis ut utsläppsrätter sin... Ja, ah, sin läggning trogen. Mm. Sådär. där. Jävla lirare, alltså. Tjänade ett par hacker på böckerna också. Och vaskar väl lite också på vägen då, kanske. Ja, ja så kan det ju ha varit, naturligtvis. Men det här med vädret alltså, det verkar bli mera lokalt. alltså. Jag skrev där en dag att det var 12 grader kallt och regnade i Ljungaverk. Det var lite fel. Det var inte i Ljungaverk då, utan det var i där som ligger tvärs över sjön alltså. Mm. Men i Ljungaverk verk det inte så sådär. På E4 hade det, hände det grejer också, mm. nere vid Ringarum där. Mm. Behalt, liksom. Ja, konstigt. Ja. Ja. Hellre stå på hal, gå på hal -is än ligga i lera och sörja kanske. Då. Och djungan har jävlar men inte frusit som man. Det var 25 grader <laughs> kallt fan flera dygn alltså innan det var det 15. Ni inte lade det sig någon is där eller. Men nu är det ju väldigt strömt det där alltså. Så... Men ändå alltså. Ja, oh, konstigt. Indalsälven kan man säga. Då åkte de skoter. Ja, oh, så sent som igår. Oh, här är en dagsfärsk bild på djungan. Mm. Där är det inte så isigt så det stör alltså. Nej, nah. och det här är alltså inte kanske mitt i Ja, det är ingen fors. så då. Mm. Nej, det är en konstigt där. Märkligt rent utav. Ja, men i Österdalälven i Dalarna? Hm. Ja, jag vet inte om du kommer in på sidan, men isen har lagt sig på Österdalälven och det har inte hänt som jag kan minnas, född 56. Men vilka konstiga lokala variationer. Ja. ja, det är ju inte så att djungan aldrig har... Nej, nej, nej. nej, nej, nej. Det är rejält med också, men inte just i år. Nej. Vad kan det bero på? Jag vet inte. Ja, märkligt allt det där faktiskt. Och det är konstigt med priserna och ekonomin. Hur har det har blivit. Bostad, Bostäderna, bostadslånen, priserna på bostäder. Och Teorierna kring det där det ska vi inte bara tala om, men det, men det finns ju också Nobelpris som tur är. Så att slip, folk slipper vara osäkra på hur det här egentligen fungerar. Mm. Ja, Visserligen är det ju att tänka rätt större än att tänka fritt enligt de akademiska devisernas högborg i landet. Mm. Så är det ju förvisso, men jag vet inte. Ja. Konstigt. Mm. Så Måste det inte vara bostadsbristen som driver upp priserna nu alltså? Egentligen, om man tänker efter. Hur fan är det där? Mm. Det här med ekonomin kommer nu. Monetärmekaniken alltså. Skuggbanksystemet. Man säljer de här bostadsobligationerna. Pantsätter dem en gång till. Kanske. Mm. Till exempel. Alltså. Försäkrar man det då, utom mm. mot prisvariationer i det här. Mm. Det verkar fiffigt. Eller kanske lite dumt, men man måste göra så. Man kan säga att när Blighth Masters uppfann Skuggbanksystemet 97, då måste man ha fattat det här för länge sedan. Mm. Mm. När Soros gjorde attacken mot kronan där 94 med Wibble och Bildt. Mm. Mm. Ja, då måste nog det vara så att locket på pyramiden så att säga Ja, mm. jag har fått något till och från slang här på något vis. Alltså. Man ska liksom öka trycket nere i pyramiden och minska trycket där lite efter bordet. Det sitter en, någon slags tryckregulator där alltså. Man försåg locket med det mm. kan man säga. Det måste man ha gjort. Ja, den andra sidan så vet vi ju att den här kinesiska diplomaten som blev försvarsminister där han Ja, Anledningen till att han gav bort Eriksson, det får nog anta, var att ja, det skulle vara så. Mm. Mm. Ja, det där är ju för jävla konstigt. Mycket, mycket märkligt. Faktiskt. Man tänker inte på det kanske alltid, men det är nog meningen att det ska vara så att folk måste få en bild. Alltså, för ni märker själva, nu går det jävulst mycket snabbare allting. Mm, så är det ju alltså. Och ja, vad ska man säga? Det finns ju en massa, Priser behöver ju inte liksom vara det ena eller andra, inflation eller deflation. Nej. Konstigt. Det här. Och ett annat mess som seglade förbi var så här, fråga just en chef Ika chef i Älvdalen varför man tillsätter nitrit i kött eftersom nitrit hämmar upptaget av syre i blodet. Jo, då svarar han för att hålla priserna nere. <laughs> alltså, jag vet inte riktigt. Alltså. Men man får nog hålla det på den här nivån ungefär för att eh... Om inte det här med att tänka rätt, som i och för sig kan vara större eh, än att, att tänka fritt. Man kan ju säga att det är bättre, bra att tänka rätt, då, så att man kan börja tänka fritt. Men man får ju tänka lite grann på var börjar man någonstans då? När man börjar på helt fel ställe med sig själv då, i förhållande till verkligheten, ja, då blir allt det här lite tokigt. va? Det kan man säga. Mm. Ann... Ja, och vi kan ta, ta lite mer om det här när vi är in. För Kaliforniens fastighets eller bostadsmarknad, den kollapsar radikalt här nu. Ja, det är ju konstigt. Och, och våra banker, de börjar sänka räntorna och det kan man säga först som sist nu. Alltså, ja, det beror inte på att de kan ta så mycket betalt de vill. Nej, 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 de har inte blivit allmännyttiga. Det har de inte blivit. Nej. Konstigt nog alltså. Ja. Märkligt det där. hur det kan bli så här på, på upploppet. Och, men för att glädja folk som heter Norberg då, och kanske någon som heter Caroline då främst så eh, har Pitebo, som är ett bostadsbolag i Piteå kan man misstänka då. ja. Under årets hyresförhandling var det Henrik Sandström som skötte förhandlingen åt Hyresgästföreningen mot Pitebo. Han har även varit med i den förberedande förhandlingen inför nästa års hyreshöjning, men nu tänker han liksom byta sida då, och Pitebo värvar Hyresgästföreningens förhandlare. Det hade kunnat vara Sundsvall, men det kanske ger en indikation om att den här typen av konstigheter förekommer lite överallt och vi kan väl säga så här. Jag tog upp det en gång, jag var på hyresförhandling i Sundsvalls tingsrätt med Hyresgästföreningens biträde, hon då, henne heter det. I det här då. Jag höll på att bli utvisad efter ja, storleksordningen fyra minuter ur rättssalen alltså. Och, och jag fick bara höra att det var sådana där typen av diskussioner. Det ska vi inte hålla på med här. Nej, det skulle inte det. Nej. Och det roliga med den här människan som var då jurist här, då han eh, var väldigt lik den här Sauron, Han liksom... Så här hela <laughs> tiden. Ja, jag vet inte. <laughs> det var inte utan att jag fick intrycket att det måste nästan vara lite ordnat liksom. så där Sådär. Mm. Ja, man vet ju inte med alla de här tokigheterna. Det här märks då äh, även på andra sätt och ställen nu. För, äh, jag fick en i flödet också, jag får väldigt mycket grejer i flödet nu alltså som är väldigt bra. Alltså, så där, som är, äh, Det hade jag inte kunnat drömma om liksom. Och det ligger så himla rätt i tiden. Och ett bilföretag som heter Landrins bil, fritidsfordon i Sundsvall då. De skriver så här. Vi har ett stort utbud av begagnade husvagnar och husbilar och hittade ett åretruntställe hos oss på Landrins bil i och, och så vidare. Så och, och ja, husvagnar och husbilar Lag, i lager online alltså. Vi har ett stort utbud. Man menar alltså att det är ett, ett större utbud än efterfrågan kanske. Vad beror det på i så fall? Folk köper inte lika många husbilar längre. Nej, det verkar ju inte så i alla fall. Då. Äh. Men man måste nästan ställa frågan varför sätt gör man sån här reklam? Och, och folk börjar ju förstå liksom att ja, de har ett utbud och lär mig få sänka priserna förr eller senare. Om utbudet är större än efterfrågan. Det, det, det är ju inte konstigt. Det är samma prisbildningsmekanism det här är frågan om. Mm. Det kommer till och med där alltså. Och här kan man faktiskt eh, säga att eh, vad beror det här på? De flesta människor förstår ju då liksom att, eh, vad det är ungefär som att äga ett hus liksom. Om du skiter i att betala fastighetsskatten då, får vi se vad som händer. Ja, alltså, du hade, och du har inget bankkonto, du ska inte höra till det där, du ska vara utanför. Nej. Det är klart. Vägskatten, det är nog samma sak. Alltså. Och förresten vägarna. Om man inte ska till och, Hur ska det där gå till egentligen? Mm. Det, är, det är som lite grann som Conny ja, jag brukar hävda bland annat, att det körs ändå mindre motorcykel av hojängaren än man kan tro utan vägar. Så mm. är det nog faktiskt. Och, och i det här fallet då. Så, så kan man ju kanske säga att ja, hur mycket husbils körs det utan vägar? För naturligtvis så, ja, och frågan kommer så här då och av en Lisa då. Och, och vad skulle då sammanhanget vara? Jag ser frihet när jag tittar på bilden, frihet att bege mig där, eh, var jag vill då. Ja, eller vart åt jag vill. Och, och jag svarade på det här med att varta vägen sin väg? alltså. Varför resonerar man så? Mm. Det är inga har ment alltså. Så. Men, men i, nästan alla förstår ju att om det blir liksom värsta prylen som man måste börja dra och ha så, så kanske inte husbil så där. skitpraktiskt. Man måste ligga på framkant i så fall alltså. Mm. Så är det. Det handlar ju liksom om att se lite över kanten på boxen. Försöka se runt hörnen. Se över kanten för att kunna se runt hörnen. Ja. Mm. Det är ju det. Det är ju det. Mm. Faktiskt, ja, så svårare än så är det inte att se runt hörnen eller vara så jävla smart. Det handlar liksom om att kunna ta ett Vidare perspektiv. Var mm. mer generalist. Generalist ja. General. Generell. Generell. General, general, general alltså. Ja, general på anglosaxiska. Mm. Ja. Är det därför vi hyllar specialister tro? Ja, väl skådare. Ja, Det kan vara så. Va? Ja. Ja, vi kommer tillbaka till det, det. Det här är någonting som folk måste börja förstå och upptäcka nu. Mm. Undrar varför det har svängt dörren mellan generalstabskåren och Försvarsmaterielverk. Mm. Du har var mest specialister som den som skötte sen Oj, ja. Mm. Mm. Av en jävla händelse. Det är ju konstigt. Ja, och igår för 35 år sedan i Luxemburg. Så ja, vad ska jag säga? Junior-VM 1988 i styrklyft kom jag på att jag skulle lägga upp för dem som frågade om det inte var så. Och det var det alltså. Och ja, vad ska jag säga? Det var inte mycket mer med det helt enkelt. Spännande helt enkelt. Ja, och eh... Inget system för övervakning hade existerat i någon, något samhälle som vi känner mm. till. Då, ja, till det här läget vi befinner oss i. Mm. och Utan att vara korrumperat. Alltså, det är enskild nytta som ligger bakom i det här. Mm. Ja, konstigt och ett eh, AI som då i det här läget eh, säger att hypotetiskt, om i fall alltså den djupa staten existerar och Ericsson är en del av den så ja, skulle de ha ett stort försteg vad det gäller information, kommunikation med mer. Och, och det är ju tur att det bara är hypotetiskt det här då alltså. Mm. För hur fan skulle det se ut egentligen om en enskild identitet, en enskilt kontrollerad identitet, hade den makten att avlyssna alla, hela världen under hela våra liv? Hur fan skulle det se ut? Mm. Att ingen har gjort något för att få bort det är väl märkligt ändå, tycker jag. <går> Nej, men så, alltså, alltså, det är ju helt Ja. Uh -huh. Men för att komma åt det för det här är ju spritser Om vi säger fisken ruttnar från huvudet upp till eller pyramidens topp. Då är det här spritser att Det går inte bara att ta bort toppen för då är det ruttet under fortfarande. Uh -huh. Man måste ner, man måste gräva så djupt i rötterna som man behöver för att få bort dem helt enkelt. Mm. Det är ju jävligt konstigt. Svårt att tänka så alltså. Ja. 184 länder och så har vi kraftförsörjningen på det. Och ja. de strategiska naturresurserna. ja var lite påpassliga där. Visst. Mm. Det vill nog fan till att man har koll på det om man ska komma åt det här globalt. Så mycket kan vi nog vara eniga om. Mm. Att man skulle ha glömt det. <laughs> När AI till och med svarar så där. Mm. Jag tror inte det faktiskt. Jag tror att det är så att säga, helt uteslutet. Och det handlar ju här alltså om, ska vi ha ett samhälle eller inte nu då? Det är ju rätt så bra att göra klart för sig det. Mm. Konkursvåg hotar brittiska städer. En aktivist är orolig för utförsäljningen och allt fler städer i Storbritannien drabbas då av akut ekonomisk kris och de tvingas skära ner då på allt utav de mest nödvändiga och sälja våra tillgångar inte långsiktigt, alltså sälja av våra tillgångar till enskilda vinstmaximeringsintressen. Nej, då blir det ju inget samhälle, det är ju så och det kanske man måste tänka på. För det här är ju en enmanskampanj, han har ju liksom inget genomslag. Men av någon konstig anledning då så, så, så går då svenska medier ut med det här. Det äh, är ju jävligt märkligt helt enkelt. Ja. ja... Och i Expressen då tror jag det var så står det någonting om en chef som erkänner känner det går inte att undvika barnarbete idag. Konstigt. Och det här med priserna måste inte... Det måste nog vara så att efterfrågan är större om priserna ska upp. Konstigt och det där. Om man importerar jättemycket och kan vi blanda dem med då... Ja, de vanliga då, milisförbanden som vi skickar kors och tvärs i olika sammanhang. Mm. Så kan man ju tänka också. Mm. Och barnarbete, ja det är ett jävla ofog alltså. Mm. Konstigt, med övergripande organisationerna och strukturerna. Ja. Oh. Litauen kräver att ungen ska beröva sin rösträtt i EU. Men vad arbetar Orbán för? För Putin? Och varför gör du ingen för att förhindra det? Ser du inte hur EU förstörs inifrån? Sa Rasha Jukkinovitj, eh, nu om ledaren för ett land har en åsikt som skiljer sig från majoriteten, arbetar han för Putin då? Ah, hur var det där med, att tänka, fritt och rätt och den utgångspunkt man har för betraktelsen? Ja, det är klart att står man skitfel i sin självbetraktelse, man är helt fel ute. Mm. Man måste, så att säga, från den djupa statens sida sälja på människor ett självbedrägeri. Det ligger liksom i paketet, antingen man vill eller inte. För om de inte gör det, ja, och har en sund uppfattning om sig själva. Mm. Då kommer individen börja vända sig utåt mm. och konstatera att de som försvarar det här systemet, varför försvarar de det? Här systemet? De som anfäktar att den djupa staten inte finns. De vill ju i alla fall inte ifrågasätta sig själva, det är helt säkert. Äh, det vill de inte. Varför då? Har de så mycket hållhakar på sig? Ja, man vet ju inte. Hur var det med den här pyramiden nu då? Uppifrån och ner, eller fisken från huvudet. Ja. Just det. Men för att kunna söka sig längre ner, den här sanerings... Dels måste man ju märka ut vad det är för någonting. Men man kan ju inte sätta liksom kryss på dörrarna och sådana här grejer. Alltså. Var det inte den där H.C. Eh, andersens sagan med hundarna där? Va? Ja, Eldordet? Det var det inte något sånt? Ja. Vad konstigt det där. Han menar, något. Han menar väl ofta någonting? Uh -huh. Han fanns ju där i faggorna kring det konstigt krig då, i Danmark. Uh -huh. Han var väl politiskt engagerad, H.C. Andersson va? Det lite trista är ju det att det fortfarande inte går hem. Sen blev det lite tid, eller tyd, mer tydligt, ska jag säga. Det är lite senare, nu, med han Karl Gerhard. Ja. Uh -huh. Det är mycket märkligt faktiskt. Så det kan bli alltså. Mm. Och Tatjana tyckte det var symboliskt med den här litauiska Ja, oh, hon har kätting runt halsen. Ja, oh, ja, oh, oh, oh. oh, mm. det kan man ju tänka sig. de den kvinna som inte vill bli dragen i flätorna mellan varven, säger jag då. Lilla snärta där. Mm, så är det ju. Skämt åsido alltså. Ja. Oh. Men eh, absolut. Det är väl så, men locket är på helt enkelt och försedd med regulator och locket släpper inte upp någon så länge det är på plats. Det finns liksom inga, de har liksom inte gjort långa breda vägar för att få konkurrens på toppen om vi säger som så. Nej, då hade det gått för alla att infiltrera det här. Oh, så det går inte. Den måste gå med makt samtidigt som det går då, ja, oh, om ska säga ljusets krafter och röra sig upp i gliporna hela tiden och måste få understöd. Då. Mm. Det här måste ha varit planerat under väldigt lång tid kan man säga. Och den djupa staten börjar i alla fall inse då att det här kommer inte gå så bra. Alltså. Och vi har ju då, vad ska vi säga, den politiska lynnesarten skulle vi kunna säga, men den här verksamheten i USA som vi har sagt kommer spela roll här. Och Mm. Våra medier har ju flaggat för att det värsta som kan hända helvetet på jorden, liksom pandemoniums uppstigande och allt det Ja Det är om Donald Trump skulle bli president i fyra år till alltså. Mm. Det där är ju en mycket märklig situation. Ja. Tänk dig på hon, Wasserman schultz där med borttappade datorn, hela gänget kring det där med DNC och historien där med han, Seth uh, Rich, Julian Assange. Mm. Marianne Ny. Mm. Just det, Claes Borgström Anna Ardin. Mm. Det kan ju vara så att folk väljer att göra rätt på slutet men sen så, ja, så tar de den lätta vägen, eller vad vi ska kalla det för. Mm. För de vet att... Ja. Den är som har sålt ut det där gänget från insidan. Han gör nog fan bäst i att ha tagit ut bonus nu alltså. Mm. Annars kommer det finnas en och annan surika handlare det är helt säkert. Det är helt säkert. Mm. Faktiskt. Ja. Och det här krånglet med, med valrörelsen där och vi har ju sagt att amerikanska val ska slå in här och det kommer att slå in här. Oh. Man inser nu från den djupa statens sida och Demokraterna och Hillary Clinton och Obama då och då. Men fortfarande alltså. Mm. Vi får se alltså. Mm. Vi får se. Ja. Mm. Epstein ja. Ja. Oh. Hade inte han ett testament Eller hur var det? Många sådana där grejer också. Ja, oh. konstigt. Och man vet nu att Joe Biden kommer ju inte vinna det här presidentvalet. Det är helt säkert. Och, och Kamala kommer att eh, presidera pre då, eller vad vi ska kalla det för. Och, mm. och skulle man har möjlighet att vinna, och ja, då behöver man alltså fuska något så ända in i helvete alltså. Alla de här upptänkliga sätten och några till måste liksom vara eliminerade. Mm. Just det. Och då måste man ställa in valet. Mm. Försök i alla fall. Ja. Mm. Shutdowns. Mm. Undrar om det kan bli så att man har tänkt sig på något vis att Ja, man får ett betyg liksom om man har tänkt mycket rätt alltså, sådär. och lite mindre fritt. Typ tagit åtta Vaccinationer. till exempel. Då har man väl bokfört sig självrättsrejält antar jag, i systemen. Mm. Då kanske man behöver en god stunds stilla kontemplation över sig själv och sin egen belägenhet i förhållande till verkligheten. Min, inte minst själsligt då alltså. Nej, så kan det ju vara. Då kanske man inte ska kunna hålla på med så himla mycket. Oh. Be bedövning av sinnena. Mm. Oh. I förhållande till... Ja, oh. vad säger som den självbild man har? Mm. Ja, men så då. Det är... ja oh. Det är svårt nu när man från Donald Trumps sida har befolkningen med sig, alltså opinionen med sig. Ja, det är inte roligt för den djupa staten. Nej, är det inte det? Och ja, Barack Obama ser i alla fall ut att vara missnöjd då i det här. Ja, och det pågår ju en frenetisk verksamhet nu och så att säga, man kratta manegen för att kunna ta bort dem så att säga, med någon som helst bibehållen politisk trovärdighet. Så ser det ut nu, man är lite krass. Och den här trovärdigheten den anfrätts ju hela tiden då av de här olika företeelserna som dyker upp som gäller hans så att säga, ekonomiska moral i det här. Och vad är bäst för alla och vad är bäst för honom själv helt enkelt, enkelt uttryckt. Och, eh, det, det här har ju fört med sig då att hans popularitetssiffror, de, ja, han må ju vara snäll och trevlig men det får ju finnas gränser. Va? Så, och det börjar folk faktiskt tycka är ganska stor, eh, en stor fråga helt enkelt alltså. Mm. Och vilken anledning det blir, ju 25e tillägget såklart. Och sen får man väl se vad det blir av det här då. då. Mm. Men nog men kan vi räkna med att Barack Obama kommer upp mer i ljuset verkligheten. Men om man har då en, en sån meritlista, eller ett sånt record som han har, är inte det liksom lite väl ändå? Alltså. Det måste man väl nästan säga. Vad är det som figurerar då? Det är den här falska döds eller födelseattesten då. Till att börja dagen med. Brorsan som beskriver personligheten på någon som, ja hej kom och hjälp mig. Mm. Just det. Mm. Och, och sen ett rätt så, ja udda liv kan man väl säga för fundament i samhället, det vill säga familjen, värderingsgrunder kanske man kan säga också. Ja, inte med det sagt att man måste bli religiös. Nej, men, men ska man ha rättesnören ska de i alla fall vara rimligt sunda och då får man ju säga vad man vill. Ja, men då, Man såg ju ganska tidigt till att några jävla religionsutövare som är liksom på kanten så där och eller ja, tycker att vi ju gör by the book' då får man fan ta bort dem och ändra boken liksom. Mm. Som Konstantin och Athanasius till exempel. Mm. Undrar om det skett på fler håll, typ som på, ja, runt 1920 där. Mm. Ja, arabvärlden till exempel. Mus Limerna, just Sundbysekteristisk extremism, ja va, bismen. Ja, ah. mm. med två stycken och olika falanger också för skull så det inte skulle bli en massa idéer. Ah. Så såg man till att hålla igång konflikten lite där inom då. Ja. Ah. Mm. Och man kommer då förmodligen att försöka stänga ner internet på något vis, men det, frågan är det liksom Egentligen. Mm. Ja, det handlar ju alltså om eh, telekominfrastrukturen här, men det ändå inte, kunde man inte räkna ut. Det, och det kan man ju naturligtvis om man dessutom kontrollerar Eriksson. Och det gör man ju. Mm. Det gör man ju, ja. Precis. Mm. Hur länge då? Till 2024 någonting? Va? Mm. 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 <laughs> Vi har att det är väldigt många saker som blivit offentliga innan det datumet går ut. Så kan vi säga. Mm. Och skulle det krävas så blir det förlängning. Mm. Ja, vi får väl se helt enkelt. Mm. Men det är nog ingen mening. Man ser nog inte så att man ska plocka ner Sverige så mycket det går. När jag funderar på det här då. Hur man kan väl säga så att spetsarna i respektive länder, de är ju relativt små alltså i förhållande till ländernas storlek, eller antalet människor som bor i länderna. I alla fall då. Mm. Det är ju det alltså. Och ändå ska det ju då vara, hålla någon form av generell standard sitt moraliska namn alltså. Mm. Ja, kanske man kan använda vaxpassen till något? Ja, jag tror inte man får mycket internet som sagt va? Nej, Det tror jag inte faktiskt. Det borde inte vara så. Och ja, och de flaggar väl lite grann i amerikanska medier nu för att Donald Trump ska stänga ner internet alltså. Ja. Och den här kan, en, en cyberattack då som kan ta bort delar av, av internet med världens precision ner till individnivå såklart alltså. Mm. Hur var det med de här chippen som hade tillverkat? Ja, just det, det var ju så mycket kinesiska, va? var det inte det? Mm. Och tänk om det är så att Donald Trump har samverkat med Xi Jinping, Vladimir Putin, Tayyip Erdogan och så. Mm. Då är det ju som det är, faktiskt. Mm. Ja, det är ju lite speciellt alltså. Ja. Och Hillary höll ju på Biden och sen kommer det direkt då den här krisen. Ja. Och fler och fler medlemmar i senaten och kongressen kommer inte att ställa upp. för inte det är fantastiskt? Det är sju senatorer och 33 kongressledamöter. Då. Så, ja. Man räknar med att flera av representanterna kommer att avsäga sig omval. Ja. Varför, varför är det så för? Mm. Hur kan det komma sig jag. Mm. Expulsionsmöjligheten kanske finns där med regionerna liksom och lyser in på något vis. Kanske. Ja. Och... Ja, det ligger illa till för Bidens då kongressen röstar för att åtala. Eh, man vägrar ställa upp på förhör bakom stängda dörrar. Istället stämmer man Rode Giuliani på 148 miljoner dollar. Mm. Och så. Mm. Ja, jag vet inte. Och... Och det här är alltså i anledning av att Rudy Gillian har sagt att det finns eh, saker som är sanna i Hunter Bidens laptop alltså. Och han vägrar böja sig för de här kraven och ta tillbaka vad han har sagt. Och vad som än händer mig kommer jag inte vika en tum från sanningen, alltså hans bild av verkligheten, och berätta att Bidens kriminalitet rörande hårddiskar och valfusk, det, han tänker stå för det alltså. Och Donald Trump och Ja, de som kämpar mot den djupa staten står bakom Gullian i det här. och Det kan väl möjligtvis vara så att det här finns då verifierat. Mm. Hur var det här med avklassificeringarna? Är det inte så att de, som Donald Trump gjorde, är det kanske så att de här... ja... crossfire hurricane. Sådär. Spelar det någon roll? Tror? Eller är det sånt som kommer väckla upp allt det här som kommer idiotförklara till exempel den här domen mot Glyani? Jag vet inte, det kanske är så. Och I så fall kan man nästan utgå ifrån att det här är planerat, till och med kanske rätt noga. Och då måste det i sådana fall vara för väldigt, väldigt, väldigt länge sedan. Så måste det ju vara. Mm. Ja. Och mm, när Hunter Biden höll en presskonferens utanför kapitolen och Eric Swalwell Och står bredvid honom alltså. Mm. Det är ju så konstigt alltså. Mm. Och Swalwell väl går med på att Hunter Biden vägrar inställa sig till för den här övergripande kommitténs förfogande, då, eller till den i alla fall. Då. Mm. Ja. Konstigt. Vad håller det på att bli av allt det här? Alltså. Mm. Och I oktober 22 skrev Solveig att den som inte inställer sig till kongressen när man har blivit instämd, då, den personen ska sättas i fängelse. Ja, det, jag undrar om man ville säga det alltså? Mm. Det här med facit i hand så ser det nästan ut som att ah. Då drog de nog åt några varv på tumskruvarna. Då, va? Ja. För det måste väl ändå vara så att det här är planerat? Det måste nästan vara det nu. alltså. Det blir inte färre, det är inte mindre saker, eller inte, varken mindre eller färre. alltså. Det är helt enkelt bara jävligt mycket mer av allting dåligt för den djupa staten. Mm. Och, och det är inte så att vi missar det nu. Det gör vi inte. Nej. Det gör vi inte. Mm. Och, och Lindsey Graham där, alltså en korrupt republikan. Väljer en del att torka det som och, och det kan man ju. Ja, om, om man tänker så så kan man ju tänka så också. Men ja, jag, jag säger att man ska skärpa sig lite grann ibland i alla fall. Ungefär som det där med husbilen. Det går, det går att se på lite olika sätt helt enkelt. Ja, det gör ju faktiskt det. och... Han har inte sett ett enda bevis på korruption i Bidens stämning. Nej. Nej, det är klart alltså. Ja, han är ju ingen tjänsteman sådär så där egentligen. Det kan man nog tänka sig att det stämmer ju rent juridiskt alltså. Ja. Men, men som sagt, det gäller att förstå att läsa. Som sagt att, ja legere ett non intelligere. Nej, ja, hur är det egentligen? Legere et non intelligere neg Så är det naturligtvis. Ja, att läsa och inte förstå är inte att läsa. Så på tal om husbilar och huspriser och sånt. Ja. Efterfrågan och såna här grejer. Det är liksom hur man än gör nu så kommer vi ner i väldigt, väldigt få termer alltså, och faktorer. Mm. Det är tydligt här alltså. Mm. Ja. Och om inte Biden eller Hunter Biden åker i fängelse så ser ju allmänheten det och, och, och det tudelade rättssystemet. Så det blir inte så bra alltså. Mm. Och det kommer de inte att göra. är mm. förtroendet för systemet blir lite sådär. Ja, presidentval Mm Residera. Bolag. Allmännytta mot enskild nytta. Mm. Enskild nytta. Ja, enskilda banken. You never know you know alltså. mm. mm. Och eh, väldigt, väldigt spännande. Alltså, Lindsey Graham säger att han inte varit uppmärksam på, på det där, men han vill, vill att det, det ska sändas hjälp till Israel eh, och Gaza-gränsen där, ja. mm. var, var där. Ja, vi kommer nog säkert tillbaka till Gazaremsan alldeles strax. Alltså. Mm. Händer det inte att Pyder åker i fängelse? Alltså, nej, det händer det inte. Mm. Ja, man ser bara det man vill se och höra. Mm. Mm. Det här är konstigt. Mm. Måste det vara så? här? Måste man upprätthålla det här momentumet? Makt är kraft och bryta motstånd. Då måste den djupa staten utöva ett motstånd, annars blir det ingenting. Då når man inte längst ner till de som inte förstår varför de gör så in i helvete fel och hur illa de ser på sig själva i sin självbetraktelse och hur de uppfattar sin självbild. Mm. Det är ju det. Så man måste ner längre, djupare. Så. Ja. Och det är många som börjar inse att pedofili och barnsex finns faktiskt. Och några försöker påstå att de inte finns då. Och ja icke namngiven talesperson för Etsy tar samtliga av ett antal uppräknade upp som den trovärdiga källan. Ja, källan, ja. Vad sägs om tingens ordning i verkligheten och ett resonemang till saklig grund? Mm. Eller rättare sagt ett resonemang till saklig grund som går att följa. Ja. är det mer, mindre värt än att ha någon slags eh, trovärdig förmedlare som man inte behöver hålla på med de där logiska resonemangen. Jag hade en, eller jag har en som jag, jag har behållit faktiskt. en som inte alltid är riktigt klar. så här i allting har jag ju sagt det liksom att jag får hoppas att det är spel, för eh, faktiskt så, så börjar vederbörande hålla sig då med såna här äh, grejer som, man ska väl lägga oss platt när ryssen kommer och så där. Ja, vad sägs som att se till att ryssen ger fan i att komma, kanske man ska svara. Men jag nu drar det så långt Men om jag är krigsplacerad, då vad gör du? Du är ju yngre. Du har väl åtminstone anmält dig till hemvärnet, hoppas jag? Ja. Konstigt. Ja, det är konstigt. Ja, vi kommer tillbaka till försvaret och det generella. Mm Ja, när det gäller konflikten mellan Israel och Hamas, alltså de djupa staten under lång tid, ja, så att säga hållit på med opinionsbildning då. Och det är, det är som det är överallt i skolor och tidningar och, och allt, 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 allt. allt. LBGTQ-rörelser och, och så vidare och antifisar och ja, och när barn börjar acceptera Pride-rörelsen som redan var infiltrerad av pro-Hamas. Alltså. Men pro-Hamas, ja, inte det startat av Israel? Jo, det är ju det alltså. Men varför till exempel X22 måste hålla på på det här viset? Det är ju då för att amerikanerna befinner sig där de befinner sig och det är det som Jan Halper Hejs ägnar sina dagar åt, till exempel. Mm. Att se vilka informationsinsatser som kan påverka utvecklingen i opinionen i en önskad riktning. Alltså. Mm. Det är ju det alltså. Ja, preferenskartorna. Mm. Och ja, det är väl bra att ha samlat ihop allting där i samma liksom. Det är ju lite praktiskt. Det är ju lämpligt att de har någon ny sån här gäng att hålla i då, liksom, som, som inte har hundra ändrar sina, när det här ska så att säga, vi ska kalla det för brisera, men när, när det, det stora flödet kommer och det kommer ju bli ännu så mycket större än vad det är redan nu. Mm. Men vi är alltså inte riktigt signifikativa för resten av planeten i det här. Nej. Äh. Det här måste man hålla koll på, hålla locket på. Jag tror det finns en proposition 74 där och, och, och den sjuttonde skatt, paragrafen handlar om skattefrihet för amerikanska soldater. Mm. Mm. Ja, det är speciellt alltså och hela den här grejen saknade eller alltså, hade sina grunder ska man väl säga då kanske, och under Barack Obamas regeringstid. Då, ah, då han lät många från det muslimska brödraskapet komma till USA och få bra positioner i samhället. Ja. Ah. Det där är ju konstigt. mm men Israel som sådan är ju inte någonting som har med religion och judendom att göra. Det har möjligtvis med någon politiserad religion att göra, men det är ju någonting helt annat. Ja. Det verkar som Israels dagar är räknade den här julen. Ja. Någonstans här i alla fall. Mm. Och det här muslimska brödraskapet, var inte det han Khashoggi? Som blev mördad av MS, MBS. Mohammed bin Salman. så går det inte bra för han den där Primsnubben eller heller. Ja, ja. Alla Modi, va? Ja. Det går ingen bra för honom. Ja, det verkar värdelöst alltså. Det mesta. Ja. Men å andra han fick ju tag i alla pengarna. Va? Det var så byggföretag tror jag. Det var samtidigt som Skanska och, och något annat på NCC kanske. Jag vet inte var där nere. Mm. Kan det vara varit så? JM kanske? Jag vet inte. Jag vet några stycken som har varit där nere. Mm. Eller kände några stycken i alla fall. Ja, och det här med symboler. Kanske ska vi ha symboler för att minnas och då kanske vi inte enbart ska hålla oss med glorifierande symboler eller åtminstone försök till glorifierande symboler. Äh, vi ska nog minnas det dåliga, tror jag. Ja. Det verkar mera viktigt, mera ändamålsenligt för att nå en viss avhållsamhet. Mm från intellektuellt övermod kanske. Ja. Som saknar botten i de känslogrundande värderingen. Människor som lever i själv i långt ner i pyramiden eller naturligtvis ja, långt upp också. Mm. Det börjar ju där. Men om man ska göra någonting åt det, och man ska ner i det här. Ja, det går inte lättast att gräva nerifrån ifrån. Det kommer inte gå lättare. Nej göra karriär och ta det inifrån nu. Nej. Det är nog för sent här, verkar det som. Mm. Och därför kanske det inte kan finnas någon motverkande kraft mot den djupa staten. Men det kan ju vara så man resonerar, alltså. Ja. Och då kan man ju fan, och när man inser det då väl, sent sidor, men skitsamma, i alla fall inte för sent, utan, men lite sent kanske. Jag... Ja. Eller kanske det inte är så kanske är Det kanske är bra. Det kanske är bra om man vill röka ut. De som insett men fortfarande har komm kommit på, kanske till och med har försökt infiltrera de här som motverkar den djupa staten genom att belysa verkligheten. Upplysning till ledning och vidare upplysning. Det där är konstigt. Snart, man behöver inte ens förstå något, man behöver bara förstå vad orden betyder så kan man sätta dem i en rad, liksom i en följd. Otroligt märkligt. Vad mm. sa kineserna om det svenska språket? Ja, det kan man fråga sig. Mm. Tänk att de går med på att några stycken svenskar sätter, Jag ger ut Nobelpriset i litteratur. Ja, det är ju konstigt alltså. Mm. Och man har tagit bort, eller Biden-administrationen Biden, Biden tar bort, eller tänker ta bort en staty på Arlington kyrkogården. Ja. Just det ja. HMS och Grant 1871. Hur såg situationen ut? Vad handlar HMS och Lysses av Wallenstam McLean om? Mm. Hur kan det hänga ihop allting det här? Det är ju konstigt alltså. Ja. Och, och ja... Federala lagar ja. Får man gör så? Den djupa staten tycks tro och hoppas på att alla ska anamma den tro som den muslimska Brödraskapet förut. Alltså de här marknadsavdelningarna. Så jag ska inte säga att den här bilfirman eh, har en, en väldigt, eh, ja, otaktad marknadsavdelning rent ut sagt. Eller också så är det ju något annat. Alltså. Mm. Ja, man vet ju inte, man vet ju inte. Det kan ju gå ut på och röka ut saker som sagt och det kan ju vara så också. Mm. Det Kan nästan alltid vara lite både och, alltså. Det behöver inte omedelbart. Vi... Men visst, alltså en gång är ingen gång och två gånger är en gång, -gång alltså. Mm. Mm. Så är det ju och det här sker globalt över hela världen och det handlar om det muslimska brödraskapet. Det handlar om Khashoggi. Det handlar om Benghazi. Det handlar om Stevens då. Alltså. Det handlar om Barack Obama, Hillary Clinton. Det handlar om Seal team six och så vidare och så vidare och så vidare. Mm. Och vem fan har stått för telefonen? Det sägs nu. Alltså. Men hur är det där med det här nödsystemet, alltså 112, 911 kanske till och med? Mm. Hur är det med det? Vem kontrollerar det? Skulle det kunna användas i någon sammanhang? Mm. Har det som bandbredd och så, så det duger det där, tror Ja. Jag vet inte, tänker så. hur som det kan bli alltså. Ja. <laughs> ja, tänk alla som i så fall blir tvungna att gå till alla som ja, så har motverkat den djupa Kan du och jag få titta på ditt internet? <laughs> jag är på trött på Nej, men Ja, men alltså, det är inte... En, ja, sådär. Alltså. Mm. Faktiskt. Och Nordkorea och Kim Jong-Un, han fortsätter att testa missiler. Hej vad det går alltså. Och det skapar oro hos USA och deras allierade i Sydkorea och Japan. Mm. Ja, det är märkligt där mm. här. Och, och ja, den djupa staten fortsätter att få människor att ta Max vaccin då. Ja, och, och det går ju sådär nu alltså. Ja mm. Så är det ju också och därför måste det dö en massa folk alltså. Mm. Så är det också. Mm. De ska tänka efter helt enkelt. Sen vad den här kolaterala skadan är för någonting egentligen, det återstår väl kanske möjligen att se då alltså. Mm. Så är det ju, men det är ett val i alla fall. Mm. Och Ivermectin är ju bra mot en massa saker och så det här eh, preparatet upptäckte upptäckten belönas med Nobelpriset 2015 alltså. Ja. Och därför har man då. Ja. Valt att. Ja, gömma undan det. Mm. Faktiskt. Och det är väl lite sådär alltså. Och det här med alla läkare och all sjuk sjukvårdspersonal som har bara lytt order. är det med dem? Ja, så på hela taget kan man väl säga så här att de kanske inte får så mycket internet över jul. Så kan det vara. Ja. Så kan det kunna bli då i så fall. Ja. Men sen kanske det inte det är det enda de kommer att uppleva heller framgent. Det är inte så, så att man, ja, nu har man ingen läkare längre så vitt jag förstår. Eller har man det? Nej, kanske man inte har. Nej. Nu kan man ju fråga sig hur det kommer sig liksom. Och, för det är inte mycket till ed om det inte går att ja, föra på någonting i efterhand eller en påföljd alltså. Så mm. där alltså. Jaha, och det här valfusket då som är en del av det här. Det, har upptäckts i Fulton County i alltså. och Det är guvernör Kemps anställda som har påpekat för secretary of state Brad Raffensperger att det är 17 852 felaktiga röster som räknats, räknades i, i Fulton County och ett allmänt möte utsatt i nästa vecka i Georgia State Capitol Building. Och nu säger andra att det här är falskt alltså mötet är inställt. Men efter ytterligare en tur insåg man att det var fusk, alltså. För man påsåg att Biden vann med 11 000 röster och det stämmer inte om man tar bort de här falska. Ja, konstigt alltså. Och Jack Smith försöker få sin rättegång framflyttad. Mm. Och, och Donald Trump tycker det är bra. Och ju närmare valet eh, kommer då så Lättare, lätt, desto lättare blir det att få befolkningen att inse vad som har hänt och vilka är de som är skyldiga till alla de här grejerna som man anklagar Donald Trump för. Mm. Och det här med varför FBI gjorde rassian där alltså. Mm. Och de här dokumenten de sökte men aldrig fann då. då. Mm. Och ja, men han avklassificerar ju, de behöver inte ligga där. Nej, Men de kan ju finnas på annat håll och då är det ju jävligt bråttom helt plötsligt. Mm. Ja, kanske smittar. Ja. inser att han behöver tid. Ja, han anar vad som kommer. Ja, vi vet ju inte det liksom, men det, det, skulle ju, det känns ju inte riktigt omöjligt i alla fall. Och, eh, ja, djupa statens tjänare är alltså nervösa för att eh, Trump-sidan sitter på bevis om vad den djupa statens delar av eliten har gjort, alltså, som kan komma ut. Och, ja... Det är ju konstigt. Då lägger man ihop de här do saknade dokumenten med de stämningsansökningar Donald Trump gjort gentemot många inom den djupa staten som Obama, Clinton, Soros, och Spiden, detta ja. Wasserman schultz ska vi nog inte glömma bort. Nej, det tror jag inte faktiskt. Och ja, då kommer det upp det här med Crossfire, Hurricane och en hel del andra grejer också. Det är konstigt. Ja. Det är, är lite instabilt nu för uh, den djupa staten. Så är det bara. Mm. Ja, hon ska hjälpa Hunter Biden, Hillary Clinton, hon ska inte hjälpa Hunter Biden, hon ska hjälpa Joe Biden med hans återvalskampanj. Alltså. Ja. Mm. Men det är som sagt inte sant. Det var tvärtom alltså. Mm. Ja, och eh, CNN spekulerar eh, i att sätta, helt enkelt sätta Donald Trump i fängelse så de blir av med honom För de här åtalen, det verkar ju bara bli pannkaka av alltihopa. Ja, det är ju konstigt. Mm. Ja, men som sagt, att sätta Donald Trump i fängelse tillsammans med Secret Service. Ja, det skulle ju kunna vara någonting som drar uppmärksamhet till sig. Ja, faktiskt alltså. Mm. Och, mm. Barack Obama, han är orolig för det här med Uncle Joe alltså. Och Joe's garage. Ja Dolda handlingar, jag håller på att säga, men ja, hemliga handlingar. Mm. Ja, opinionsbildningen går så där helt enkelt. Mm. Ja, och det finns en så kallad kommunikationsakt som säger att presidenten har rätt att stänga ner kommunikationen om landet blir hotat. Ja. Mm. Men som sagt, den här går ju att avgränsa hur mycket som helst alltså. Mm. Så alltså. Man kan verkligen skräddarsy den där. <laughs> ja, ja, det är ju speciellt alltså. Faktiskt. Mm. Och den här cyberattacken kommer knappast att vara så att det blir eh, bläcksvart för alla alltså. Mm. Knappast. Mm. Och vädret behöver inte bara bli sämre för att centraliseras till Norrköping menar jag. Nej. Mm. Ja. Mm. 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 Det är fantastiskt det här övning, tycker jag. Jättebra och en hemlig rapport avslöjar att Northvolt brände 5 miljarder på tre månader. Och det gjorde de helt oplanerat. Ja, det, det finns ingen planläggning bakom det här heller, utan det bara blev så lite en passant. Jag vet inte om jag tror det. Nej, det är ju jättemärkligt alltså. Ja. Konstigt som fan alltså. Ja. Det är lite eljest alltså. Mm. Batterisyra, ja. Var det inte en sån som välte? Mm. Var det inte svavelsyra det? Det var saltsyra. Saltsyra kanske är det är i Eller magen på oss är det i alla fall saltsyra. Ja, mm. man oh, vet ju inte riktigt. Det är inte så svårt att ta reda på i alla fall. Det vet jag. Ja. Mm. Oh. Det kanske man ska tänka på också. Mm. Ja. Reine, Reine, Reine. Ja, lillpojken. Ja, retoriska Reine då. Han, vill du vara ensam kvar på jorden, ställer han frågan här. Om inte, varför stödjer du då direkt eller indirekt system som gör allt färre rikare på allt fler människors bekostnad genom att inte upplysa dig själv och din omgivning om hur systemet egentligen är utformat. Ja, det kan man ju fråga sig så här när veckan är ung helt enkelt och ungen kan som sagt berövas rösträtten i Europeiska Unionen och jag vet inte hur många sådana där behövs det egentligen för att... Ja. Det där är ju konstigt. Ungern ja. Mm. Banderisterna. Mm. Hm. Pilkorsarna. Går att använda det här på något vis då? Opinionsbildningsmässigt. Om det helt plötsligt skulle visa sig då att ah. oh kärnan i det här, allt det spektaklet, även under andra världskriget och slutet med överdå och säger även om förhandlingarna och så vidare. Ja. EG -farma. Ja, jag vet inte. Kanske inte betyder något. Faktiskt alltså. Och... och mm. Ungern hindrar EU från att tilldela medel till Ukraina, skriver Financial Times. På grund av detta vill de beröva Budapest rösträtt. Många europeiska ledare är försiktiga med idén, ändå vill de visa Ungerns premiärminister Viktor Orbán den verkliga kostnaden för isolering inom EU. Mm. Kanske kommer Ungern att skapa fler problem. Kanske kommer Ungern att tvinga oss att använda andra medel, men i slutändan kommer Ungern inte kunna hindra oss från att förse Ukraina med medel, kommenterar en hög europeisk tjänsteman situationen och ville förbli anonym. <laughs> ja. Ja, nej, det är väl så som man skriver här att nej, Orban du kommer inte hindra oss från att skjuta oss själva i fötterna eftersom det, det skriver man inte det här sista nu som jag lägger till, men för det är det som är meningen för det här ska raseras. Så då, om jag säger. Ja. Och sen måste det vara något annat. Mm. Det måste det vara för annars så, det, så det kan det inte bli så att man i lugn och ro kan korrumpera en mindre enhet och köra det här nerifrån och upp istället. Nej, det går inte. Det kan man inte tillåta. Det har man inte råd med. Nej. Mm. Ja, det blir lite sådana där hjälteförsamlingar då i så fall. Måste det bli i de här överstatliga organen. Mm. Superhjältarna måste kallas in då. Det är lite Avengers-stuket över den här grejen. Det mm. måste liksom åtminstone tillsättas så att huvudet på det är övergripande inte är genomruttet från start. Liksom. Det, det är helt säkert. Och det ska vi nog minnas i det här. Ja och när man äntligen har fixat det senaste årets problem, så, ja, då, då rullar, så rullar hjulen in så att mörkret sänker sig. Ja och tror det eller ej, det är, alltså, är regn och hans vatten igen alltså. Det är en följetong utan dess liken Nu är det Åmål, i närheten av där bor, ja, som är i farten va? med en stor vattenläcka och alla ungarna har fått gått hem från skolan. Ja, det är ju konstigt. Undrar om det finns mycket tunnlar i den där regionen. Mm. Ja, Värmlandsskogarna. Låg det inte ett berg där? va? Jag tror det gjorde det. Var inte det omskrivet det där berget? Var det Kornus? Ja, det var det, va? Jag tror det var det. Det var det berget. Där. Just så var det. Precis, ja. Archerpjäser också, allting. Jävligt skumt alltså. Mm. Ja, ja, Israels nuvarande form och tappning. Ja. Mariam Webster, alltså ord. Mariam Webster? Eh, Genesis, alltså. Ja. Mm. Synonymer till Genesis. Ja. Uppkomsten eller tillkomsten av något. Ja. Uppkomsten till en ny politisk rörelse. Det här är ju konstigt för Netanyahu, han, alltså Israels premiärminister, han tycker inte om arméns officiella namn på kriget som är nu. Alltså, det är tydligen viktigt för honom. Alltså. Enligt uppgifter till Jerusalem Post och TV-kanalen KAN Kriget har kallats Swords of, Swords of Iron” eller järnsvärd på svenska, något som Netanyahu inte tycker är ett lämpligt namn på ett krig. Eh, det kanske är för att jag associerar då kanske lite mer till eh, vikingar och, och Skandinavien. Han tycker det är olämpligt då och det är välfunnet skulle man kunna säga. Nu under Israels tid så har det inte varit så mycket svärd Svingande direkt va? Nej, faktiskt. Han föreslår att kriget istället ska byta namn till War of Genesis eller Gaza War eller Simchat Torah War. ja Det är ju lite speciellt alltså. Faktiskt alltså. Det är ju undligt mm och, och Dorés bibel har väl i alla fall sina poänger när Simson kånkar iväg på Gazas porter. Det var väl inte, var inte några som hölls på insidan av de här portarna på något vis? Kan, kan han ha tänkt på det, Netanyahu? Där? Jag vet inte faktiskt vad det kan vara. Lite konstigt det där. Mm. <laughs> ja, och det här um, ja, andra då? då. Imchatora, vad är det för någonting? Det är avslutet på året då, när det gäller, om man kan säga så här, det är ett tora-bokslut kan man väl lite analogiskt kalla det för. Mm. Ja, konstigt. Ja. Eh, Anledningen till namnbytet ska vara att Netanyahu vill säkerställa att det som sker blir ihågkommet som ett betydelsefullt krig. Ja, men det kan väl finnas en poäng med det. Och, och Det är klart att de människor som är religiöst troende judar ska få vara det. Det finns det väl ingen, ingen diskussion om. Och Det är väl ingen som har sagt någonting annat någonsin egentligen, som har tänkt en enda sund tanke. Nej, det är ju det alltså. Det är ju det där alltså. Mm. Och det, det är som ni själva hör alltså. Det, och som jag sa till Conny för bra så jävla många år sedan nu alltså. Jag vet vad det här slutar med, vad du och jag kommer få göra. Mm. Och Conny kommer vara med på onsdag efter han har spelat in eldtåk med den unge lovande adepten där alltså. Han har någon fäbless eh, för junioruppfostrande måste man säga, så alltså, han tar sig an dem med en brinnande vilja. Och det ska han ha heder för och det gör han bra alltså. Han är väldigt farbror kon Conny mellan varven, alltså, men han är så mycket äldre. Alltså. Mm. nu Just nu han är, helt mig, ja, det är han ett helt år äldre faktiskt Inte bara fyra veckor då är det annars. Nej, nej, nej men precis. Mm. Ja, det får man komma ihåg. Det är viktigt. Jaha, och i Svenska Dagbladet då, krigens effekt skynda på ny världsordning i Svenska Dagbladet alltså. Ja. Vilket telefonbolag var det som egentligen låg bakom den där röda telefonen som, som presidenterna har? Var det Ericssontelefoner telefoner där eventuellt eller? Vilka säkerställde den här telekommunikationen? Ja. Varför fanns de ens? Alla visste ju om att de fanns. Ja, det är konstigt. Det är nästan som att det var upplagt för det. Kanske det var för att inte det här kärnvapen skulle spåra ur allting och allting skulle bli meningslöst. Det fanns en nödlinan då, alltså. Ja, just det. Men om det var den djupa staten som fanns både i Sovjetunionen och i väst. Mm, Hur blir det här då? Ja. Då? Mm. Och de som motverkar den djupa staten, skulle, kunde de använda den där röda linjen då? Eller? Ja... Hur är det där? Det vet man ju inte riktigt, men hur kan det vara? Mm. Men man kan, säga, man kan säga hur det inte kan vara, kan man ju säga. Mm. Och man kan inte titta på så många sätt det bara kan vara på, så det är väl som det är liksom på så vis. Och ja, och ja. Man stabiliserade alltså det kalla kriget. Och vilka var det egentligen då? Var det möjligen samma företagsintressen som tjänar mer på det kalla krigets uppkomst än sin egen förbättrade affärsmoral? Samma intressen vars ord man inte skulle ta till nominellt värde utan istället döma utifrån deras handlingar. Var det inte så han sa? Mm, Thau. Ja, ah. Ah, det var ju konstigt. Mm. Han kanske inte trodde på det där skitramset med ...zionismen eller? Ah. Den har ju inte något med religionen ja, på det viset. Ah. Själva statsskicket där, det är ju lite sådär eljest. Ja. Så där, det där håller inte längre helt enkelt. Och mm. Så vad händer då om eh, det här kalla krigets kuliss då exponeras för vad den är och har varit? Då är det väl ändå lite Heja Sverige va? Ja, för man kan säga så här. Att få gehör för att vi förstod inte det och visste ingenting. Ja, jag vet inte vad det skulle kunna leda till då. Sympati för att man har varit lurad eller varit så jävla lat som man har aldrig brytt sig. Ja. För det är inte så att de inte kan kolla vad folk har gjort på internet de senaste 25-30 åren eller så där. Mm. Ja, det där är ju lite sådär, va? Ja, får man nog säga. Och man måste ju ha ett geopolitiskt anslag i det här då, Ukraina och sen en konflikt vid roten till det onda, alltså Gazaremsan, där kulisserna i kulissen exponeras för vad med är. Man måste ha sionismen eh, mot judendomen, de här grejerna som det här har byggt på under så lång tid. Alltså själva upplägget och alltså spelteorin bakom det här fungerar på det viset. Det är, liksom, det är inte heller någonting som man kan diskutera hit eller dit alltså. Det är bara så det är alltså. Ja, och, och efter det då så kommer man väl eliminera konflikterna vid pivorien, heter den då. Det handlar ju då till exempel om den här prometheus-myten då. Mm, just det. Mm. Balkan. Krigen där. Alltid krig där. Konstigt. Mm. Den eurasiska landsträckningen. Mm. Den fanns på Dionysos tid också. Alltså. Det är helt säkert alltså. Det är helt säkert. Mm. Gudar och kungar. Mm. Guds ställföreträdare på jorden. Men fantastiskt. Va? Vilken avancerad Ja, konspiration. Så när blir en konspiration strategisk planering? När blir strategisk planering en konspiration? Mm. Ja, hemligheter måste ju finnas. Det måste ju, eftersom man inte kan göra vad man inte har opinionen med sig för. Det fungerar inte. Mm. Så måste det någonstans bli hemligheter i alla fall. Alla kan, förstår, inser inte lika mycket. Så någonstans är det, någonstans finns det. Men strävan, det är den det handlar om, riktningen. Det är det som spelar roll alltså. Mm. Glöm de tydliga blocken från kalla kriget. Konflikterna i Ukraina och Gaza snabbar på en ny världsordning. Med komplicerade och explosiva pakter kommer Putins dröm att gå i uppfyllelse. Krigens effekt skyndade på en ny världsordning. En röd telefon var allt som krävdes. Det kryp krypterade telefonljudet mellan Moskva och Washington gjorde att de enda två supermakterna snabbt kunde nå varandra under kalla kriget och undvika kärnvapenkrig. Har inte hon, är det inte Therese Hultin det här jag för mig, nej det är hon halva. Eller, tror jag. Jag kommer till det sen. Ja och, och ja, hon har inte sett den här i alla fall. samma of all fears. Hon ja. kanske inte ens gillar Nessun Pavarotti. Vem vet hur det är med kulturbildningen. Ja. Idag är läget till annat. En gråkall februaridag 2022 invaderade Ryssland sitt grannland Ukraina inför en chockad omvärld. 20 månader senare attackerade Hamas terrorister i Israel i ett dåd som saknar motstycke i modern tid. Samtidigt har Kina höjt tonläget mot Taiwan. Två till synes ändlösa krig och en i Asien. Men i spåren följer också något nytt, en rubbad geopolitisk maktbalans. Den traditionella världsordningen förändras och det går snabbt. Krigen i Ukraina och Gaza har raserat tanken att länder kan inordnas i separata block som väst, öst och syd. Vi har fått en fragmenterad multipolär värld. Ja, det här var för sex månader sedan, gick det gick inte att skriva så här tror jag. Ja, i princip alltså. Det säger Simon Kleobar, tidigare brittisk diplomat och internationell nedrustningsexpert, vi anser att tankesmedjan GCSP i Genev. ja, Särskilt kriget i Gaza har splittrat världen och skapat nya geopolitiska pakter, anser han. Ja, det liknar inte alls kalla krigets två block. Istället växer ett brokigt lapptäcke med olika maktcentra fram. Under Ukraina-krisen lyckades USA och EU snickra ihop en västledd internationell ordning med respekt för internationell rätt. Dit anslöt sig även stora delar av globala södern, länder i Asien, Afrika och Latinamerika. Samtidigt framstod EU som ett mer enat eh, ja, objekt än någonsin där. Eller som mer enat än någonsin. Kriget i Gaza splittrar allianser. Mm. Men enigheterna har allvarligt svagats efter president Joe Bidens stöd för Israels krig mot Hamas. Alltså, många länder är upprörda över vad som upplevs vara carte blanche, alltså. Mm. En, en, ett tvådelat rättssystem nästan. För Israels fördel är det här alltså. Det har försvagat USAs ställning på världsscenen. Enigheten som byggdes under Ukraina-kriget är nu under press, säger Simon Cleobury. Mm. Ja, det kanske är så man bryter upp det här ungefär som jag beskriver i början. Länder i den globala södern fördömer Rysslands invasion och Hamas attack men de påpekar att palestinierna länge levt under israelisk ockupation. Vissa känner igen sig i palestiniernas utsatthet och har en västkritisk attityd. Många pekar också på vad som anses vara västvärldens dubbelmoral i synen på Ukraina och på Gaza. Då. Det menar att det talas om krigsbrott mot det ukrainska folket, men samma sak sägs inte om det som händer i Gaza. Mm. Enigheten under Ukrainakrigets första år börjar nu ersättas av eh, konstellationer där synen på Gazakriget förenar länderna, menar Simon Cleobury. Ja. Samtidigt samlas muslimska länder, Kina och Ryssland under samma Palestinavänliga paraply och De har stöd av växande makter som Indonesien, Turkiet, Brasilien och Sydafrika som kritiserar Israels bombkampanj i Gaza. Även Bolivia har klippt banden med Israel och Colombia och Chile har kallat hem sina ambassadörer. Gazakriget har tydliggjort andra sprickor inom traditionella block, säger Simon Cleobury. Ja, men om de bygger på illusioner, vanföreställningar och förvrängningar? Ja, då är det ju så alltså. Mm. Ja, även, om EU, även inom EU märks en vacklande syn på eh, Gaza-kriget. och det amerikanska stödet i Israel och i USA. Ja, det har missnöje inom Biden-administrationen på grund av presidentens inställning till kriget. Ja, och samtidigt hålls det, det massdemonstrationer. för Vapenvila. Mm. I FN blir förändringen i den geopolitiska balansen tydlig. I en första omröstning om en humanitär vapenvila ja, i Gaza den 26 oktober röstade Israel, och USA och fyra EU-länder mot förslaget. Samtidigt avstod runt 45 länder inklusive Sverige. Ja, däremot röstade flertalet länder i den globala södern för vapenvilan. Ja, gapet mellan syd och nord framstår här som tydligt och västvärlden var märkligt. Isolerad alltså, påpekar bedömare. I den andra omröstningen om en humanitär vapenvila den 12 december var uppslutningen större. Där röstade även Sverige för resolutionen. Men bland annat USA, Israel, Österrike och Tjeckien röstade emot och tunga länder ja, som Tyskland, Italien, Ungern och Storbritannien la ner sina röster. Oenigheten består men Sverige svängde där alltså. Ja... Konstigt. Mm. Det är ju så. Valtningsassistans fungerar. Mm. Den behöver ju inte vara öppen för den saken skulle menar jag. Mena. Nej, det behöver den ju inte vara. Mm. Kriget i Ukraina har också rubbat en världsordning där USA varit den dominerande makten efter Sovjetunionens fall. Nu reser, reser sig ett sorts block på ena sidan med Ryssland som ligger sig med Kina, Iran, Nordkorea, Syrien, Iran alltså med det här alltså det svenska till och med. Nordkorea, Syrien, Venezuela och Kuba. På andra sidan står USA, EU, Japan, Kanada och Australien. Delar av Afrika och Latinamerika stöttar den ryska sidan medan andra, sidan, andra sympatiserar med väst. Alla vill hålla sig neutrala. Ja. Även det är tecken på en allt, allt mer snabbrörlig multipolär värld, där man väljer allianser à la carte. Alltså. Ja. Det, det, blir mer, det verkar bli mer självbestämmande, alltså, utan man, man är inte riktigt lika intvingad alltså, i den ena eller andra. Eller under den ena eller andra sidans vingspann. Då. Men det är ändå samma fågel. Ja. Det är konstigt alltså. Och där sitter befolkningarna i tankelä, skulle man ju kunna säga då. Ja, speciellt och Det här menar också en Jussi Hani Mäki, historieprofessor och expert på kalla kriget vid Graduate Institute i Genève. Han konstaterar att Kina och Ryssland länge argumenterat för en världsordning med flera maktbord framför ett usa lätt system. Ukraina kriget pressar fram tydligare linjer mellan länder. Många har tvingats välja, medan andra intagit en sorts mellanläge. Han menar att den geopolitiska makten även förskjutits söderut på jordklotet. Ja, Brasilien utmanar på Allvarligt det amerikanska inflytandet? Ja. Är det bra det för de här intressena, där, företagsintressena där som har dominerat hela tiden? Jag vet inte. Indien är stigande stjärna med imponerande tillväxt och numera världens folkrikaste land. Undrar vilka som Ericsson har mest eller flest anställda i? räkning med att Indien kommer att spela en större roll regionalt och globalt, säger Jussi om landet som gått från alliansfritt till att välja olika strategiska partnerskap med rivaliserande makter. Men mest intressant är Kina. Landet kommer att bli en mäktig spelare och en maktpol i sig själv. Det fyller tomrummet på världsscenen som lämnats av ett mindre engagerat USA och mer isolerat Ryssland. Ja... Därmed kan Kina bli mer hotfullt mot Taiwan och ses som kinesiskt som som kinesisk territorium och skaffa allierade som ger stöd för Kinas syn på Taiwan menar han. Mm. Ja, en då i Johannesberg står fem ledande män hand i hand och har en blå bakgrund. Alltså. Ja. Konstigt. Mm. Rysslands utrikesminister Lavrov, Indiens premiärminister Narendra Modi. Mm. Kinas ledare Xi Jinping. Mm. Sydafrikas och Brasiliens ledare. Oh. Konstigt det där. Mm. Planerna är ambitiösa. Mm. Nästa år utökas Brics då med sex länder. Argentina, Egypten, Etiopien. Iran, Saudiarabien och Förenade Arabemiraten. Mm. Brics kommer representera 46 procent av världens befolkning och 38 procent av jordens BNP. Alltså. Mm. Sju av gruppens ledande ekonomier, eller G7, representerar mot mindre än 10 procent av världens befolkning och 30 procent av den globala BNP. Mm. Mm. Det där är ju speciellt. Alltså, det här spelar Vladimir Putin i händerna. Ja, oh. vad betyder det här egentligen? Det här spelar Ryssland i händerna när väst försvagas och splittras. En mer multipolär värld gynnar president Putin mer än den verkar emot honom, eftersom det betyder att en minskad roll för USA. Det gör det svårare att lösa tvister, vilket skapar nya möjligheter för Putin att öka sitt inflytande. Han menar att världen har blivit mer komplicerad. Tidigare fanns tydliga block där man visste var alla länder stod. Den djupa staten hade liksom makten då helt enkelt. Ja. I en multipolariserad värld får man hantera kriser utifrån olika intressesfärer. Det blir mer komplext. Och å andra sidan kanske det blir lättare att hitta lösningar om man har mellanhänder kring bordet. Vänta nu här lite. Ja, ah. ah. den där var ju väldigt, det är väldigt konstigt, konstigt formulerat. alltså. Finns ju på staten eller inte? Det kan man fråga sig mm. i det här. Mm. Mm. Med fler maktpoler kan regionala konflikter öka och förvärras. Ja, för det har ju väldigt, varit väldigt lite sånt här i det här systemet med härskar genom Och det här tror alltså Jussi Mäki han i mjäket tänkte jag väl nästan säga. Men ja, fast det kan också förenkla förhandlingar där man lättare söker den minsta gemensamma nämnaren, tror han. Ja, det kan ju bli så också förstås. Jag mm. tänkte inte på det. Nej. Men Nu blir det med USA? Är landet borträknat som framtida maktcentrum? Inte alls, menar vederbörande. Så fort det är kris och krig vänds alla ögon mot USA. Vad gör amerikanerna nu? Det är fortfarande jordens mäktigaste land. Och annorlunda än Kina och Ryssland som agerar mer sporadiskt och regionalt. Om något land fortfarande står i den geopolitiska blickpunkten så är det USA. Alltså. Ja, kanske Ryssland är tillräckligt stort för att hålla sig till sin egen region helt enkelt. Jag vet inte, kanske inte ens... Igen. Ja. Och, och I den mån de agerar utanför den regionen så är det väl för att skydda den regionen i så fall, kan man nästan anta. Mm. Ja... Mm. Respekt för internationell rätt. Ja. Eh, internationell brottmålsdomstolen i AICC. Ah, ja, mm. ah, man vet ju inte. Rolinsson på är. Ja. Och, <hör> ja, orimligt att många nekas ha bankkonto. Och som grand old man då i eh, den bankkritiska rörelsen, alltså så eh, ja, att vara grand old man där, det, det är ingenting som har ökat samarbetsviljan hos bankerna alltså. Nej. Och... och ja. Och det, det kan man ju tänka sig sådär i ett samhälle kan vara lite pressande ibland kanske. För människor. Ja. Man, man ja, kan ju konstatera kallt alltså att de som nekas Ja, bankkonto då. Ja, de kan inte ens medverka i systemet oavsett vad bankerna anför som fantasifullt, fantasifullt skäl i saken åt sig att de inte ska ha något. Och man skriver på Finansinspektionens sida så här nu att Många personer nekas betalkonto eller får sina betalkonton avslutade. Ofta handlar det om personer som saknar traditionella svenska id-handlingar eller personer som kommer från länder utanför Europa och som befinner sig i Sverige för att studera. Jag kan säga att det finns ett otal människor som är födda, uppväxta och fortfarande bor i Sverige eller bor, är i Sverige. Ja. Som inte har bankkonton, för de får inte för bankerna. Det går liksom inte att stämma banken på det alltså. Nej. Det, det är liksom så och ja, det är jättekonstigt, eller hur? Mm. Det är jättekonstigt. Ja. Att inte få ett konto innebär stora problem för de som drabbas. Utan ett betalkonto är det mycket som inte fungerar i vardagen. Ett betalkonto är en förutsättning för att du ska kunna få din lön utbetald och kunna betala dina räkningar. Att nekas tillgång till ett konto eller få det uppsagt innebär stora problem och leder till ett finansiellt utanförskap för den som drabbas. Vi ser också att företag drabbas med stora problem att bedriva verksamhet som följd alltså. Och, och ja, samtidigt har bankerna som nyckelroll i att arbeta och förhindra och motverka att kriminella kan utnyttja det finansiella systemet för sina syften. Att man då har bank då, som SEB till exempel. Mm, ja, det, det är ju lite märkligt det där alltså, faktiskt. Ja. Mm, och man anser att det slentrianmässigt ställer ställningar ut vissa kundgrupper. Jag skulle säga det är ju faktiskt lite elgest i det här läget. En sådan utveckling kan också öka risken för penningtvätt i samhället eftersom transaktionerna riskerar att ta andra vägar där kontrollerna och riskmedvetenheten kan vara sämre. Frågan är väl om det här ens ska vara en sån funktion som tillhandahålls av enskilda vinstmaximeringsintressen. Jag tror vi är klara med det nu snart alltså. Jag tror vi förstår det. Mm. Så, Men nu måste alla Andra förstår det här också. Och Finansinspektionen vill se att bankerna prövar om de kan hantera risken för penningtvätt och annan kriminell verksamhet genom andra åtgärder än att stänga ut individer från betalkonton. Och Det bör göras vid varje ansökan som banken nekar eller varje konton som den överväger att avsluta. Mm. Ja. Och, och som sagt, de stora pengarna tvättas av. Ja. Så, mm. Och bankerna ska alltid göra individuella prövningar. Mm. Ja. ja, det där är ju lite sådär konstigt alltså. Det borde ja, rimligtvis vara. Va, va, hur fungerar det med löneutmätningen för Kronofogden då? Om de inte har något konto? Går det jättebra? Ja. det går ju fortfarande i någon mån att använda av kontanter så, så det, men det är ju inte alldeles säkert att Kronofogden får tag i de pengarna i så fall. Ja. Alltså, det är ju sina arbetsgivare skyldig att dra. Ja. Ja, ja vet mm. kanske, Då kanske man kan ha kontot utomlands. Mm så kan det ju vara förstås också. Mm. Det verkar vara liksom en. Ja, uh, lite moralskygg verksamhet det där med bankerna. Ja, det där. Är, som det är. Finansinspektionen kommer alltså att fortsätta arbeta för att främja finansiell inkludering och personers rätt till betalkonto. Det gör vi till exempel genom att ett nytt krav på rapportering av statistik om betalkonton som kommer att börja gälla under nästa år. Statistiken kommer att ge oss möjlighet att bedriva mer aktiv tillsyn. Ser vi inte att bankerna, bankernas hantering av de här frågorna förändras till det bättre är vi beredda att vidta åtgärder, tänka alltså, ja. sig. Det kan handla såväl om mer vägledning som att verka för ett ännu tydligare regelverk. Alltså det kan även handla om ingripanden om vi ser behov av det. Utan ett betalkonto är det svårt att få vardagen att fungera. Här är det bankerna som har ett stort ansvar att inte göra någonting svårare än nödvändigt. Ja, vad ska man säga? Ja, ja vad sägs om att ha konto i Riksbanken då? Alla medborgare har ett konto där. Det mm. skulle väl kunna vara något. Det skulle väl kunna vara något. Men jag tror att det här med, det är många saker som kommer att ändras. Alltså. Och en, en, en rätt i en domstol alltså, i Michigan. Ja, de får inte ta bort Donald Trump från valsedlarna helt enkelt. Konstigt. Ja det är ju väldigt konstigt. Det går lite snabbare hela tiden. Snabbare, snabbare, snabbare. Och Historiska aspekter på det här när med kalabaliken i bänder och lura turkarna och anfalla Ryssland. Och, ja, hur gick det där till egentligen? Vad gjorde Karl XII? Fick han ha skulden med sig hem också? Men det tror jag han fick. va? Mm. Ja, kalabaliken i bänder på historiska media.se. Mm. Det är värt att fundera lite på det där faktiskt. Och, och vad händer då med de här Karl den tolftes kreditorier? Släkthistoria.se alltså. Väldigt mm. märkligt hur det kunde bli så här allting. Mm. Ja, pengar, pengar, pengar. Till bekymmer för fattig och för rik va? Ja, Inte förrän 1738 sändes ett fullt utrustat fartyg i Turkiet som, med som slutlikvid på Skuldberget, men det förliste utanför Cadiz och fick ersättas med ett annat svenskt fartyg. Ja. <låder> Lite kulla man en varning på det där nästan va? Ja, konstigt alltså. Det är konstigt. ja. Peter Eriksson har i alla fall av inställningen är det tänkt att man ska tro på det. Min misstänk... Ursäkta min misstänksamhet men jag kan livligt föreställa mig att om det ursprungliga fartyget sjönk, då var det tömt på hela rubbet alltså. Alternativt segla vidare med nytt namn då. Ja, ja men så alltså. Ja... och, och eh, Erik Heisel fyller i här nu, alltså Peter Eriksson. Ostinska kompani var inte främmande för försäkringsbedrägerier och Cadiz var en vanlig destination alltså. Ja, ja, som sagt, jag tycker att jag ser pengar. Jag ser pengar till bekymmer för fattig och för rika. Ja, och ann kristin Rosell fyller i att det var en Thore man som sjöng när man Visste han något? Eller? Ja, ja, men eller hur? Alltså, det är fantastiskt tycker jag. Det tycker jag är helt fantastiskt. Och Versailles, freden och första världskrigets följder. alltså. Vad, vad var det där egentligen? Ja, Konstigt alltså. Och Turkiet fick betala. Ja. Freden i Lausanne. Ja. Iranskt gendarmeri. Mm. Stikes-Picot-doktrinen. Mm. Armeniska folkmordet Picot. Mm. Ja, slump. Nej, det är det inte. Barack Obama har hängt medaljer genom nacken på folk och, och om vi ska tänka lite på Barack Obama, vilka det har hängt på, det är som en ja, målbelysning alltså. Man, någon ligger med ett riktmedel, en laser till exempel och lyser på någonting och då hittar inkommande eld det. Ja målet. Mm. Faktiskt konstigt. Ja. Det kommer visa sig med tiden att det var inte så här helt igenom lyckat alltså. Med många av de här beprydnaderna. Mm. Ja, det där är ju lite sådär...eljest äh, faktiskt. Många skådespelare också. Ja. Ja, vi får väl se alltså faktiskt. Mm. Och så kommer vi till det här med en kapten blir nedgraderad. så upp sig i protest alltså. Och Polisreform parallell börjar med, för det är samtidigt som den här NBO kommer alltså på 80-talet, så börjar man göra, att reformera polisen. Man skulle kunna säga då att, med, med, och överraskande naturligtvis då, med, med, med tiden som fast i hand, då, så att både polis och militär, då, enligt den här NBO-grejen, eller polisreformen, då, i alla fall inte prioriterade generell förmåga, alltså fågelperspektiv på tillvaron, efter sina respektive för, för reformer alltså. Mm. Det kan man säga. Det, det är liksom inte så mycket att diskutera. Och, och det, det, Ålderskategorierna är ju liksom som de är. Alltså. Mm. De som var kanske 15 år när Vietnamrörelsen körde som värst då, till exempel. Mm. Så där. Mm. Medan Sverige gör sig redo för NATO, den här är lite, förtjän lite förtjänstfull den här artikeln. Ni ska tänka på det jag sa nu här för det kommer med här också. Medan Sverige gör sig redo för NATO pågår en utdragen tvist mellan 400 officerare och försvaret. Erfarna anställda rasar mot en omstrukturering och ser sig som degraderade. Det är bisarrt, säger en av flera som sagt upp sig. Kapten blir nedgraderad, sa upp sig i protest. så här alltså. Eh, snön ligger djup i Boden där I 19, när Norrbottens regemente, har sitt nav. Här skapas krigsförband till Norrbottensbrigaden som specialiserar på strid i subarktiskt miljö på Nordkalotten. I de nordligaste delarna av Norge och Sverige och Finland väntar svenska styrkor få viktiga uppdrag i Nato. Jonas Larsson har varit kapten i det svenska försvaret sedan 1990-talet, men strax efter att eh, Sverige ansökt om Nato-medlemskap har han upp sig i protest och han är inte ensam. Jag har varit kapten i 25 år och den är en del av mig och min identitet. Alltså. Ja, jag kommer ihåg med Kongo-Börje där. Goddag, jag heter löjtnant Axlund. Jag har skjutit fler negrer än vad man. Vad fan Och heter, heter han Börje eller heter han löjtnant i förnamn? Liksom. Fan alltså. Det är på den nivån alltså. Mm. Han blev kapten också kan man väl säga och, och ja, man tog sig för pannan om man inte fick alltså. Mm. Och, och som sagt, en del av identiteten var väl bara förnamnet alltså på Livgardet där. Och, och det är väl där smärtan börjar. Efter 25 år har jag enligt en ja, helt ny naturlag inte kompetens att vara kapten, säger han till Svenska Dagbladet. Naturlagen han talar om är en omstrukturering i Försvarsmakten med snart ett år på nacken som fortsätter att göra erfarna officerare djupt missnöjda. Det handlar om införande av det så kallade trebefälssystemet, c faktaruta. Ja, eh, ja, vid årsskiftet 22-23. från kapten till fanjunkar alltså. Den gamla då plutonsofficerskåren då som var och eh, ja, Ja, I och med skiftet tvingas officerare utbildade i det tidigare så kallade mbo systemet upp till graden av kapten, byta personalkategori eller degraderare som vissa kritiker uttrycker det. De fortsätter istället som så kallade specialistofficerare som de var tidigare alltså. Ja, och, och möjligtvis kan ju vara så att säga mm. Sen 2007 officersutbildningen är officersutbildningen ett treårigt akademiskt program medan utbildningen till specialistofficer löper över ett och ett halvt år och är icke-akademisk. Eh, Jonas Larsson skulle gå från kapten till fanjunkare och, och han har massa synpunkter på det här då då, och, och ja, säg att du tog körkort före högertrafikomläggningen. Du är en duktig chaufför, men du lärde dig köra bil med vänstertrafik och då får du inte köra längre, eh, säger han. Ja, men, men det beror väl på liksom vilka kriterier man har eh, rekryterats för. Alltså, sprickan går djupt i försvarsorganisationen samtidigt som Sverige gör sig redo för ett NATO-inträde har Officersförbundet inlett tvisteförhandlingar med Försvarsmakten för nästan 400 medlemmar. Nu kan Svenska Dagbladet rapportera att formella förhandlingar i konflikten pågått i tio månader och att ingen lösning ännu finns i sikte. Det är naturligtvis jättemycket känslor när det kommer till att byta sin grad, säger Peter Lövendal, förbundssekreterare med ansvar för tvister. Facket anser att Försvarsmakten utifrån arbetsrätten inte kan tvinga sina anställda att byta personalkategori. Försvarsmakten tycker tvärtom. Skulle vi lösa tvisten med Försvarsmakten kan vi få tvistförhandla med Arbetsgivarverket och löser vi det inte med dem så kan vi ytterst stämma till Arbetsdomstolen. Och det här berör 2000 officerare och ja, det är ungefär 20 procent av yrksofficerarna i svenska försvaret. Vissa av officerarna har omgalonerats. Alltså bytt personalkategori och får behålla sina arbetsuppgifter om de har alltså samma kvar. Andra har fått skifta. Exakt hur många som har valt sig upp sig är ovisst. Försvarsmakten tappar naturligtvis till viss del förmågan att lösa sin uppgift. Officersbristen är redan idag stor i det svenska försvaret som NATO-medlem och ska man dessutom 200-250 försvarsanställda skickas till försvarsalliansens staber. Facket är inte kritiskt till trebefälssystemet i sig utan hur det införs. Det påverkar lojaliteten mot försvarsvakten och arbetsglädjen sjunker. Sen är alla krigsmän som de löser sin uppgift ändå, säger Peter Lövendahl. Jo, det, det finns, eller finns det inte fog för att alla officerare ska ha samma utbildningsnivå, frågar då tidningen. Alltså. Man tror fan inte sina ögon alltså. Jo, det växer vi in i, men utifrån erfarenheten som de berörda personerna har, som har man jobbat mellan 20 och 35 år i Försvarsmakten, så fyller de rollerna det har haft i allra högsta grad. Eh. Eh, och Officeren Anders, som egentligen heter något annat, sa upp sig från Försvarsmakten för några veckor sedan. Även han skulle tvingas byta från kapten till fanjunkare. Och, och jag jobbar i den här staten hela livet, riskerar mitt liv i konflikten i Afghanistan och jag har varit borta från familjen. Så sent som 2018 blev jag befordrad till kapten. Tre år efter min examen ka som kapten är den ogiltig. Det är bisarrt och, och fruktansvärt kränkande. Ja, det där är ju lite speciellt kanske. Mm. Ja, jag är kritisk. Ja, eftersom jag är kritisk har jag blivit beskylld för att se ner på specialistofficerare, men det gör jag inte. Men signalen Försvarsmakten skickar är att han är en dålig kapten, han får inte bli major och han blir därför specialistofficerare och driver bort specialister från jag Frågan är om Försvarsmakten behöver så väldigt mycket folk som inte är generalister högre upp. Jag vet inte, det kanske har varit snett redan på start med det här systemet. Man vet ju inte riktigt, nej. Det är ju det. Det är ju det alltså. Mm. Konstigt. Ja. Ja. Det här är konstigt, alltså i en abrovink som Jonas Larsson själv beskriver som komisk. Barock och dystopisk har han hoppat in på sin tidigare stol med en arbetstid på 20-50 procent. Det gör han som reservofficer med kaptensgrad. Eftersom reservofficerare är undantagna galoneringen. Ja, det är ju det. Det är så det är. Mm. Faktiskt. Ja. Och, och det är väl inte så märkligt kanske? Nej. Det kan ju finnas en tanke med allt det här alltså. Det kan ju vara så. Mm. Den personliga känslan har vi stor respekt för att man känner att man blir fråntagen sitt signum men nu har vi reglerat så att rätt personal är benämnd på rätt sätt och befinner sig på rätt plats och, och samma roll med ny etikett. Försvaren anser alltså inte att beslutet strider mot arbetsrätten. Och, och vad säger de om att officeren säger upp sig i protest? Ja det är ju tråkigt men att man tappar personal och all personal behövs och så där men han uppfattar inte att det är så många som är slutat i alla fall. Och, ja. Det, det är lite konstigt alltså. Om man frågar då, de berörda officerarna har lång erfarenhet inom försvaret. Varför kan de inte fortsätta i den befattningen de haft? Det är precis det de egentligen gör. De fortsätter i sin gamla roll alltså. Men vi har bytt etiketten alltså. Det är inte frågan om att de förlorar sina arbetsuppgifter eller löner. Äh. Men vi använder förmågan på samma sätt alltså. Ja. Äh. Mm, det är väl det alltså. Och, och ja, är det inte problematiskt med missnöje och uppsägningar bland erfarna officerare samtidigt som försvaret ska växa och Sverige ska in i Nato? Jag vill påstå att vi måste ta det här steget för att kunna växa med rätt personal på rätt plats. Det blir tydligare vilken kategori som jobbar med vilka delar. Ur det perspektivet så ja, då blir det enklare att kliva in i Nato-strukturen. Mm. Och han tror inte att förtroendet för ledningen har tagit skada. Nej. Det är klart att det finns meningsskiljaktigheter i en stor organisation. Absolut alltså. Mm. När man tar svåra och omfattande beslut. Men jag tycker vi har en fantastisk arbetsvilja, säger Johan Lindgren på Försvarsmakten. Ja, vem vet alltså. Vad kan det här vara för något? Och bland konstiga saker som händer och vägolyckor och, och grejer så har en bil kört in i USAs president Joe Bidens bilkortege. Rapporterar ABC alltså. Ja, konstigt. Det verkar vara märkligt alltså. Guldigt liksom på något vis. alltså. Ja, En guldfärgad bil. Var så? Alltså. Ja. ja. Ja, det var ju konstigt alltså. Mm. En guldig Ford alltså. En guldig Ford. Ja, ja det kan man ju fråga sig. Alltså. Och SCA ska utreda vem som bär ansvar för olyckan i Solberg. Oh. Det där med spårningarna. Det är konstigt. Var klumpigt att de körde ut en... U och det var ju ingen tjäle heller. Det det alltså. Och det ändå kör man ut alltså Grävmaskiner Det var väl märkligt. Eller på en myr. Utan kärle. Ja, jag vet inte. Och en ung man har alltså omkommit efter att gått genom isen nära Solberga och Sjölsvik kommun. Och han arbetar i uppdrag av SCA. Alltså. Det är det där som finns i Sundsvall också. Ja, mm. och det här utreds nu både av åklagare och av SCA. Men mm. Åklagaren kan inte att de klarar av det här. Mm. Nu framgår inte riktigt vilken åklagarmyndighet det är. Alltså. Jag tror inte det är den i Sundsvall i alla fall. Det tror jag inte. Mm. Och i New Mexico så har, ja, Attorney general ja, mm. vad man kan säga, kan, nästan kalla han för delstats. Ja. Det är konstigt egentligen. Mm. En slags juristminister nästan. Mm. Konstig. Mm. Ja, ja, men vi, om jag använder svenska begreppet justitieminister då. Mm. Och ja, algoritmerna hjälper och skapar en marknadsplats för sexuellt utnyttjande av barn, hävdar Alltså, det känns som att prislappen på eh, Facebook håller på att bli lite sämre. Jag tycker algorit algoritmerna jag tycker så har det blivit lite bättre. Ja. Jag undrar om mm. det känns som aktierna går ner i alla fall. Mm. Och, och som sagt, jag tror att man begrep att man måste ha koll på Facebook från början om vi säger så. Och Donald Trump, han höjer det retoriska tonfallet betydligt när han hävdar att Joe Biden är ett hot mot demokratin. Och, och nu är det ju faktiskt så att Uh, nu är det där republik alltså. Mm. Så är det. Det är ju det. Det där begreppet mm. Det kanske man kommer kunna glömma ganska snart. va? Det verkar i alla fall förfelat i den allra grövsta till och av omfattningen helt enkelt. Ja, jag delade lite om Eastmansinstitutet. Det där är speciellt alltså. Ja. Mormor, hon var tandtekniker därifrån. Det här var extremt länge sedan, alltså. Så kan vi säga. Ja. Faktiskt. Mm. Så och äh, ja, delar av internet eller internet i Texas. Mm gick ner. Ja. De kunde inte tanka, de kunde inte använda kreditkort och de kunde faktiskt inte ens åka husbil med andra ord. Nej, det ligger ju tiden det där lite grann faktiskt. Ja. Och se i flödet kom det upp en Tarzan-film med Johnny Weissmuller. <laughs> ja, vad det alltså. Jag tänker osökt på Iver Thor Grey alltså. Ja, det gör jag. Och eh, ja. ja... Elon Musk och hans ex då, Twitter. Märker Aftonbladets text som Tesla med varning alltså. Ja. Det, ja. det är väl bara uppge någon sån här källa, anonym. Det gör ju de andra åt andra hållet. Vad är problemet? Det är ju jättekonstigt. Det är anmärkningsvärt att de klassar vårt genomarbetade journalistiska jobb som osäkert. Vi vill gärna veta vad de har för belägg för det. Ja, men du vill bara att säga att de har en källa. Vilken jävla källa som helst. Hur är det där egentligen? Blir det budbäraren eller innehållet? Ja, det kan man ju fråga sig nu faktiskt. Det kan man fråga sig nu här. Mm... Och Antalet stora lån som följs av anmälningar om kapade banker. De kommer på att kan de kan göra det här själva alltså. Så åt sig en massa extra lån. Ja, Det är ju... Mm. Ja, de kan ju till och med komma överens om de som... Ja. Det här är ju konstigt. Och ja, 400 år Sundsvall som Fantomen. Mm... Ja, en moral som aldrig fanns. Ja, Axel Oxenstiernas dagar. Ja. ja, håller du nyårstal i år? Kalle frågar Fredrik Larra Larsson. Det kan mycket väl tänkas. Alltså. Ja, och, och någon säger till och med att Nä, hoppas i så fall tar jag mig en tur till Calcutta. Ja, det är väl inte omöjligt att jag kan göra det. Jag ska tänka på saken helt enkelt. Ja, miljardförlusterna skenar på något håll och det har vi ju, så att säga gått igenom. Faktiskt och ja, den heta retoriken hettar till och en bild på Göta Lejon eller Tre Kronor under till En propellerbild alltså. Ja, det där är ju speciellt. Mm. Och Det kan ju vara i G5-dockan där på Skeppsholmen. Mm. Mm. Dit när gången gick. Där kan det ju vara. Nu ser jag bakkanten här i och för sig och jag har varit nere i den där många gånger. Och jag hade glasföretag på Djurgården någon Djurgårdsglass på Djurgårdsslätten 94. Faktiskt där. Mm. Som sagt. Mm. Ja, det är speciellt. Det är speciellt. Det får jag säga att jag tycker. En trevlig snapsvisa hade någon gjort också. Det tycker jag var roligt. Och Anders Lindberg hävdar att barn, våra barn kommer se staten som ond. Ja, det kommer de att göra. Det får vi verkligen hoppas att de har insett det så att de, vi kan göra något annat av det som är staten. Det är inte det att det är slut med det. Anders, det är nu det börjar. Så kan vi säga i alla fall. Då behöver vi inte fördjupa oss i det så mycket. Och nu blir det problem vid Finlands gräns, säger Avrad med Putin i Aftonbladet. Ja, som sagt. Och den här, ja, gör den här julen till den bästa du har haft. Det kanske blir din sista jul. Kim.com och det, det är väl kanske bra att, att tänka på nu. Mm. Och ja, det är inte Rysslands militär framfart som skapar konfrontation. Det är en aggressiv västvärld, säger Vladimir Putin. Ja, det kan man väl säga. Kanske. Mm. Faktiskt. Ja. Det är speciellt, speciellt, speciellt och jag, ja, faktiskt. Och det är en rimlig slutsats alltså att vi lever mitt i apokalypsen angående den här filmen. Leave the world behind. Mm. Det pumpar på nu på Netflix i de här sammanhangen. Jättekonstigt. Och en topplig diplomat kan ha spionerat i USA eller på USA i 40 år som dubbelagent. Mm. Ja, jättemärkligt alltså. Jättekonstigt och eh, gul för plötslig ishalka som sagt. Ja. ja, det är ju speciellt alltså. Faktiskt. Mm. Och justitieminister Gunnar Strömmer utesluter inte att använda gamla ja skolor eller fartyg för att skapa fängelseplatser. Nej. Det är ju konstigt alltså. Väldigt, väldigt märkligt. Mm. Och i rådgivaren till argentinska presidenten, medlem av den ryska maffian, han har en sån tatuering på sig nämligen. Ja, mm. det är ju konstigt det också. Eller kanske inte så konstigt. Och med det, kära vänner, så tror jag väl i alla fall att vi har kommit så långt vi behöver faktiskt. Vi har en rätt så halvhyfsat spännande vecka framför oss, tror jag. Och ja, det kommer att bli en jul att minnas. Det här blir fantastiskt. Ni ser hur Dagens Nyheter och Svenska Dagbladet helt plötsligt gör något annat än vad de gjort tidigare. Ni är fantastiska. Det här kommer bli en fantastisk jul. Vi vet ju inte egentligen om det blir så mycket jul sen, för när sanningen om julen kommer fram så vad är det för någonting egentligen? Alltså, vi kanske skulle ha något annat att fira. Kanske att vi vet vad som har varit och vi vet vad som måste bli. Det är kanske är mer värt att fira än den här. Ja, artade, jag vet inte vad, i den djupa statens regi. Mm. Man kan säga att den djupa staten i Sverige är betydligt äldre än vad julfestligheterna är. Mm. I sin moderna tappning. Ja, med det kära vänner. Så ja, fantastiskt, underbart. Och jag tar ett litet god jul så här inledningsvis. Det blir flera god julhälsningar naturligtvis bara det lider. Vi får hålla på jag har tomteluvan liggande där också. Mm, så ni vet. <laughs> ja kära vänner, det är största tack för allt och vi hörs senast på onsdag.